om att vi under våren har skrattat rätt mycket och kanske också imponerats över den kreativitet som deltagarna i Bäst i test bjudit på när de försökt lösa olika uppdrag. Och i höst så är det dags för en ny omgång. Kolla här. Jag smeker den först. Jag kommer bara på kor. Jag kör en Carola! Du går för fort! Jag skäms. Stackars mig, jag fick inte på mig. Du fick inte på dig. Oj! Bäst i test är alltså ett utdrag från den kommande säsongen. Och uppmärksamma tittare han ju notera att de fem fasta panelisterna är Lotta Engberg, Norell Refai, Marie Agerhäll och dessa två. Välkommen hit, Erik Stern. Du är skådespelare, kan man ju säga. Lång rolllista har du bakom dig. Teater, film, tv, allt möjligt. Jag såg det på Dramaten alldeles nyss med Liv och död Strömqvist, hette den föreställningen. Torbjörn Averås Skorup. Ja. Många känner dig från... som komiker på nätet, radio, tv. Ja, kanske det. Ja, ni har ju överlevt uppenbarligen i alla fall. För det är ju inspelat redan just själva testerna i alla fall. Precis. Ja, men det är ju lätt för oss att överleva. Den som lever tufft är ju David. Det är, säga. Och måste ha en väldigt bra hand om. Ja. David, han får stå ut med mycket. Liksom. Det får han verkligen. Som vad? Alltså han får ju deala med ångest, en känsla av kontrollförlust från oss panelister. Så det är otroligt mycket som man måste ta hand om. Bara här, liksom. Rödspit och du tänder på. Ja, du vet. Det här bryter mot så många reglementen. Liksom. Arbetsmiljöverket skakar och Davids väg där. Verkligen så. Ja. Men han verkar väldigt lugn ändå. Han har någon slags... Ja, men det är väl en överlevnadsinstinkt. Liksom. Men alltså, varför valde ni att tacka ja till det här? Det är väl det lyxigaste som finns. Att få gå och leka i ett hus. Och så finns allt i en bod. Och du får göra vad du vill. Och sen när du är klar med det, då är det liksom någon som städade upp det. Inte bara någon. Otroliga kollegor såklart. Men alltså det var så lyxigt. Det är lyxigt. Ja. Verkligen. Som att vara ett litet barn igen och mamma fixar efteråt. Ja, men det är ju den där att så här, läs på lappen vad du ska göra. Och så får man bara göra det och köra på. Och man har ett visst antal minuter på sig. Det är ju hur kul som helst liksom. Ja, men det är också en tävling här. Hur förhöll ni er till det? Ja, hur förhöll dig? Ja, men det var väldigt tydligt. Första, jag var där i 5 minuter kanske. Så hann jag få till mig. Torbjörn, du är här för att göra ett så bra resultat du bara kan. Har du 20 sekunder kvar, då kör du mer. Du ska få... Ja, det var hårt. Det var strängt. Ja, det var. Och det var lite överraskande över att det var så på riktigt. Man tror också att det var... Det är ju tv, men det är ju fortfarande så. Inga omtagningar. Nej, men samtidigt, om jag hade kopplat på för mycket tävlingsmänniska så hade jag blivit väldigt ocharmig, tror jag. Att det bara handlar om så här, vad ska du göra? Gör det här. Utan jag ville ju på något sätt ändå visa att jag är trevlig också. Så då fick jag koppla bort tävlingen lite. Det har du lyckats väldigt bra med. Tack snälla. Erik har en otrolig aura. Ja, men det är otroligt. Men alltså, i och med att det var då en tävling, hade ni laddat, gått på gym, förberett er, övat hemma, googlat på internet? Gym. Jag förberedde bara med min t-shirt. Jag tryckte upp en t-shirt. Nej, men får se, du får nästan ta av dig. Ta av dig. Där nu ser vi. Den är jättefin. Ja. Fast det där är ju... Försöker du ställa dig in hos Babben, eller? Absolut. Ja. Absolut. Jag har visat upp den för henne och... Jättemånga gånger ju. Många gånger har jag ändå varit så. Är inte bara det här värt poäng? Men tyvärr inte. Det var inte det, tror jag. Hur funkar det med att liksom fuska och fjäska? Ja, men det beror på. Om man ska fjäska så får det inte se ut som att man fjäskar. Man ska göra det superorganiskt. Jag vet inte. Jag tror att vi lyckades med varierande resultat där faktiskt. Mm. Men jag tänker integritet kommer man längre på än fjäsk. Försökte jag leva efter det i alla fall. Sen vet inte jag inte om jag. Det Nej, inte så jag. Det är olika sätt att se på det. Men vad har ni då tagit mer från era yrkeskunskaper i vardagslivet till det här ganska då, ska vi säga, speciella uppdraget ändå? Kanske inte från yrkeslivet. Alltså, det var inte mycket med som stand-up och radio som hängde med in. Men jag tog med mycket av så morfars ingenjörskap. Men mycket, alltså, jag tänkte ofta så, vad kan jag bygga här? Vad kan vi bygga? Var det är ofta min taktik i Bäst test. Ja, det är bra. Du har en hatt och ett plommon. Vad gör du?
Alltså så hade jag. Och då är ju möjligheterna ju obegränsade. Man kan göra jättemycket. Det första är att kasta in plommonet i hatten såklart. Nu säger inte jag att det här var ett test, men principen. Så att det gör jag ju jättemycket när jag jobbar också. Att så här, det här är förutsättningarna. Kör med dem liksom. Så att det tror jag att jag hade nytta av faktiskt. Ja, och hur skulle ni då beskriva er respektive approach för att använda förhållningssätt i de här tävlingarna? Du, var det ingenjörskonsten? Ja, det var mycket bara, alltså, bara köpt på bygga, sig, vad ofta silvertejp. Silvertejp. Nu tejpar vi bra här. Nu tejpar vi bara. Så men det är ju lite av en generell livsvisdom, silvertejp. Ja, ja, går det att laga med silvertejp så är det ju inte trasigt. Nej, så är det ju. Exakt. Ja. Vad är det senaste ni silvertejpade? Hemma eller i tävlingen? Ja, jag har ett sånt parasoll på min balkong som gick lite sönder. Dels är det reva och sen så också satt det liksom, där man spänner fast det på liksom räcket så inte färgen ska skava. Där satt silvertejp som en kudde. Jag tog silvertejp runt en hammare. För att det skulle se snyggt ut och att jag skulle veta att det var det min hammare. Så ännu ett syfte med silvertejp. Ja. Coolt. Ja. Vad bra. Så. Kunde ni samarbeta eller var det liksom stenhård konkurrens? Det var ju det är ju lagtester. Mm. Jo, så är och det. Där det är såklart, det de gör när de kastar till det här, det är de sätter ju ihop viljor. Ja, det gör de. Så är det. Ja, så är det. Och det ska ändå bli en dynamik. Och blir den... Det är speciellt. Och man kan ju ta extremen att jag blir antingen jättedominant och tar över. Eller så blir jag raka motsatsen och bara säger bara vad jag ska göra. Så att där kunde jag ändå latcha lite liksom, på något sätt. Men man märker ju att vissa steppar upp och går fram. Liksom. Mm. Torbjörn, Erik, alltså, när får vi se er? 16 augusti har jag hört. Precis. Ja. Vi laddar redan. Hur ska vi kunna vänta en hel sommar? Sommaren är kort. Ja. Lycka till, säger jag. Tack så mycket.